Hej och välkomna till ännu en video från DG Hagman. Idag bjuds på en dubbeltävling från Enköping. Det är Lundby Discgolfpark som är skapad av Oskar Axelsson. Och till min stora glädje är det han som ska hjälpa mig kommentera filmen idag. Hej Oskar! Tjena! Nu ska vi höra några ord ifrån dig ifrån tävlingsdagen. Hej! Oskar Axelsson heter jag och har byggt en egen 18-hålsbana i Enköping. Och idag spelar vi en tävling, en dubbel, med best shot. Och rekordmånga har kommit hit. Vi är 27 par. Så det är jätteroligt. Tack för mig. Ja, tjena. Stefan Åkerstedt från Västerås. Max, Västerås. Hello, my name is Christian Gossheim and I'm from Estonia. And I'm Michael, I'm Mikael Brandt. Hej, jag kommer från Kolbäck. Hej, jag heter Jimmy Kristiansson, spelar för Bålsta. Hej, Henrik Bergström, Bålsta Frisbeeklubb. Och där har vi alltså spelarna som vi ska titta på idag. Då börjar vi. Hål 1, gräsmattan, par 309 meter. Där att du ser här på filmen var 10, det är det lilla huset där man ska kasta ut. Det är relativt långt hål, lite uppför och fantastiskt starthål att få börja en sån här kur, vill man säga. Och efter första rundan så har vi alltså ställningen, har vi nere i bilden där vi har Stefan och Max på ledning, Christian och Mikael samma score, Jimmy och Henrik lite efter. Första kastet egentligen bara ett långt kast, försök komma så nära hål som möjligt med OB på höger sida. Det är inte så mycket trickigheter, det kan blåsa lite dock. Ja, det kan jag göra. Och där de står här inne och kastar ifrån var det ju från början att jag ville ha ett tee som alltid är torrt och är fritt från snö och regn och så. Så det är väldigt nöjd med första teet. Ja, det är riktigt häftigt att se att man står så här. Och jag fick faktiskt sitta ner och filma de här utkasten. Så det var rätt skönt, det har jag aldrig gjort tidigare. Och 109 meter, det är ett relativt långt hål, speciellt eftersom det är uppför. Ja, det spelas ju mer som 115, kanske lite till. Mm. Det är en lång drive för att nå korg. Och vi ser här på spelarna att de har, det är ju första kastet efter middagen som, eller lunchen då. Och de är inte riktigt bra, men det här var ett riktigt bra kast av Henrik. Mm. Ja, då får vi se om de lyckas putta istället. Det blåser väldigt mycket, ser vi på träden också. Ska Mikael putta? Oh, där ska man starta. Vad var vapen på den där? Det var schysst. Ja, verkligen. Riktigt fin birdie. Ja. Vi ser om Stefan och Max kan svara. Ja, det var nära. Ja. Efter Henriks drive. Nej, det synd mer. Ska vi se om Henrik kan putta i sin egen. Nej. Nej. Det var längst ifrån. Ja, det var som synd. Ja. Det var synd. Det var en fin drive. Mm. Och kommer vi till hål 2, par 3, 95 meter. Ett lite tunnelkast, kasta rakt och sen ha någonting som fader ut på vänster, åt vänster. Mm. Det gäller verkligen att kasta någonting stabilt här som verkligen fader i slutet. För kastar man någonting för flippigt och den går rakt hela vägen, då är man ute på en väg som är OB. De kastar väldigt mycket hajser på sina kast, eller de två vi har sett. Mm. Det känns som att de är för tidiga och den där var ju väldigt tidig. Mm. Man vill gärna inte komma tidigt vänster. Då är det som att man är i fängelset där inne. Oh, det var synd. Det såg rätt bra ut.
han ser fint ut. Ser ut som att träffa ett träd på slutet dock. Ja. Aj, aj. Oj, oj, oj. Det var synd. Ja. Det var bra. Ja, fint. Synd på rullen där. Men den borde de ha. Ja. Ja, vad synd. Vad nära. Det är ganska sällsynt med birdie på det här hålet. Men skulle jag få tre varje gång så skulle jag ta det. Ja. Oj. Det var inte hans bästa putt. Nej, det var inte lika bra som på hålet. Nej. Det finns en glugg här. Se om Christian kan sätta den. Nej. Det var ett bra försök. Det var inte, stod inte helt rätt för att filma det där hålet, men... Nej. Lite press på Henrik. Mm. Ja, bra, Henrik. Och när Oskar pratade med mig om att filma den här rundan så sa jag att jag kan absolut filma, men det får inte regna. Och det gjorde det inte ända fram till typ hål 4, för då öppnades himlen. Men, här är vi hål 3, stolen, par 3, 75 meter. Ett rakt kast, man ser ju ganska rejält vart man ska, men det är mycket träd i vägen. Ja. Här, ni ser på högersidan, hela högersidan där granarna är, liksom, här är OB. Det var, oj, så ska det se ut. Ja, men så mycket granar och så som det är på högersidan, så var hela fairwayen när jag började med det här hålet. Oj då. Så det har varit mycket såga och grejer på det här hålet. Det ser väldigt bra ut. Ja, tack. Går du också för, har du någon hemma lucka som inte syns här? Nej, jag kastar putter här, en Discmania P2, rakt på, försöker sätta den i korg. Ja, låter smart. Henrik stod och valde mellan två olika diskar här, ett tag valde den här rosa. Okej. Okay. Kommer då? Ja då. Han valde rätt disk. Ja. Jobba in. Här får vi se. Här är ju någonting som har hajsat på vänstersidan. Precis. Och nu ser vi att regnet börjar åka ner. Och den där putten tog alltså i korgtaket. Mm. Och den där tog splash ut. Ja, det är två bra försök. Mm. Och det är ingen... Ingen som har sett två fallande puttar från Christian. Det är bra att ingen sett det. Men två fina birdies. Mm. Och så har vi hål 4, stora eken. Hålkartan är perfekt för det här hålet. Det är alltså par 3, 89 meter. Du ska kasta rakt och det finns ingenting i vägen. Ja, kastar man spik rakt så är det ingenting i vägen. Nej, precis. Nej, men det går en gammal traktorväg här i skogen, så jag har ju liksom byggt hålet utifrån det. Så här är den här liksom raka linjen fram till korg, den har ju funnits liksom. Sen har jag röjt på sidorna och så. För det var ju igenväxt så pass så att det bara var traktorvägen som syndes. Mm. Det här hålet, det, om du står rakt på 10 och tittar rakt fram så är det är inte en jättesmal lucka och du har faktiskt en väg. Förra hålet, hål 3, det är ett tight hål. Det här såg inte så tight ut som du kan se på filmen eftersom jag står lite vid sidan om 10. Men det är nog 90 meter. Man kan inte... Ja, alltså jag kommer inte fram med en putter eller midrange här. Utan jag väljer en understabil fairway driver och får den att flippa upp på så liksom när jag får till ett bra kast. Typ så här. Ah, träffa träd. Ja, det kom långt ändå. Mm. Ja. Där är man jätteglad om man ligger på det här hålet.
Den där flippar inte upp. Nej. Vi får se. Vi har några långputtar. Det är också ett hål som det är ganska lite birdies på, men inte heller så mycket boogies. Mm. Det är liksom ofta par på det här. Ah. Det är ungefär 10 meter de här den här puttan. Ja. Han har haft 2 sådana nu, 3 kanske. Ja. Fin birdie. Ja, bra birdie. Bra att de kommer igen. Kommer i kapp lite från Christian och Mikael. Ja. Och nu så ser vi att paraplyerna börjar komma fram. Ja. Så att om det låter lite mycket regnigt så är det för att man står under ett paraply och filmar. Hål 5, par 3, 90 meter. Det går ner för lite grann. Så ett rakt kast och sen så borde den fejda ut på slutet. Ja, precis. Det finns egentligen 2 vägar att gå. En bredare väg så som Max väljer här. Så att kastar man backhand så brukar man välja den. Sen finns det en lite smalare för de som kastar forehand. Jaha. Och här ser ni att det totalt öser ner. Jag var väldigt glad, jag hade ett stort paraply och jag höll mig relativt torr, men spelarna de har lite problem med greppet, lite sånt där. Ja. Jag fastnade lite, det var lite synd, det var ett fint kast annars. Ja, det är ingen som ligger parkerad där. Oj. Den släppte han lite sent. Den var låg. Ja. Ligger Henriks händer igen. Oj, oj, oj. Såja. Den kastar nu. Ja. Jättefint kast. Det här är Max och Stefans läge. Ungefär 12-15 meter någonstans. De är ju nära alltså. Ja. Ja. Jag spelar ganska mycket med Stefan och Max. De brukar vara här på banan och spela. Och brukar vara bra på att putta och kasta. Det känns som att puttarna är lite upp. Vi har haft många nära puttar. Henrik har haft några och Stefan Max och nu även Mikael. Rätt skönt när man spelar en dubbeltävling efter när motståndarna har missat sina puttar så de har fortfarande närmast med sin drive. Ja. Så jag har 2 par på det här hålet och sen får Henrik komma hit och tappa in med sin driver. Väldigt fint kast. Ja, man gör ju puttningen enkel när det ser ut sådär. Ja. Det kan ju vara skönt i det här vädret också. Ja, verkligen. Lägga i den i korgen. Hål nummer 6, tvära kurvan, par 3, 86 meter. Det här såg svårt ut tyckte jag när jag gick hålet i början. De kastar relativt högt. Jag hade tänkt på ett skippkast för att det är ganska långt åt vänster du ska efter första tunneln. Jimmys kast där, det var väldigt bra. Det är väldigt svårt att komma nära korgen. För att det är så himla... Ja, precis som hålet heter. En tvärkurva. Och det är liksom, det är som en backe upp också. Så det, skippen är svår att få. Så det är nog därför de väljer att gå högt istället. Och jag ställde mig där jag trodde att alla kommer att sikta och sen hoppas på en ta något överstabilt och få fade. Men de kommer igenom bra här då, genom skogen. Ungefär 2 decimeter framför mig.
Det där är misstaget som jag brukar göra, och många med mig, att man kastar långt på det här hålet. Men det är nog misstaget man ska göra också, för det är fritt. Om man kastar långt så är det fritt att putta tillbaka mot kål. Jag förstår. Jag tyckte det här var ganska bra driver. Alla tre lagen har liksom... Oj, input. Börde möjligheter. Ja, absolut. Det spöregnar så nu går det fort bara. Ja. Ja, syns det fan. Det gäller att putta. Det är där man får kasten. Det är det som har varit skillnaden mellan Christian och Mikael mot de andra lagarna. Mikael framförallt har ju satt två stycken jätteputtar, och det är därför han leder med två över Stefan och Max. Ja, precis. Och här har vi dubbelmandot. Hål 7, par 3, 66 meter. Kasta rakt, 66 meter, så får du en birdie. Ja. Det är inte så mycket svårare än så. Men det är lätt att säga. Det är just när de där pilarna kommer upp på träden. Så får man spöken i huvudet. Men han kommer igenom bra där. Ja, jättefint kast. Men jag skulle tro att om du tar bort de där pilarna, då är det här hålet ett halvt kast lättare. Ja. Okej, du får möjligheten till den där luckan, men jag tror det bara gör så mycket. Ja. Oj, det var lågt. Ja. Men safe. Ja, det är sant. Får ace runna. Ja. Aj då. Nej. Ja, där har du den där pilen. Ja. Den flippar lite för mycket. Ja. Men det är putter på. Det är en putt för birdie. Oj. Det är inte en putt för birdie. Nej, det var synd. Stefan brukar sätta dem där. Oh! Ja, bra försök av Jimmy där. Verkligen. Jättefin putt. Ja. Ja, den var lite för överstabil. Eller lite för lite vinkel. Så ser vi Christian i skogen. I gran. Inte riktigt den kraft han behövde. Nej. Så tar vi Mikael från andra hållet. Du ser om Stefan Max kan svara. Ja då. Ja. Det behövde de. Ja. Alla puttar är viktiga. Det är bra att han stannar upp. Blir man störd så kan man vänta. Rätta paret fint. Då har vi hål 8, tight i början. Par 3, 74 meter. Ser ut som en forehandhål. Stämmer. Absolut. Det går jättebra att kasta forehand här. Det var tajtare i början än vad det är nu. Jag har tagit bort precis här vid den här stora stenen som man ser i början där, så var det lite småträd och grejer. Så det var väldigt tajt från början. Men efter jag fick spela det och det var folk som kom hit och spelade och grejer, så bestämde jag mig för att ta bort och öppna upp det lite mer liksom. Så att man, nu finns det framförallt en backhand liksom turnover möjlighet. Mm. Jag såg det både på
och Christian och Mikael att de tog turnovers istället. Mm. Så det var två jättebra turnovers och två jättedåliga forehands. Ja. Synd där på Max där när Stefan fick det så dåligt. Mm. Här ser fin ut. Där då. Den håller. Nej, den orkar inte. Ja, synd. 74 meter tycker jag är en rätt bra längd för en forehand. Jag som inte kastar jättelångt, men gärna forehand. Oh. Lite låg. Ja, studs upp där. Ja, 74 meter, det känns ju inte så himla långt, men man ska ändå kasta det liksom. Mm. Borde vara relativt enkelt för de här paren att kunna rädda paret. Ja, det ska de kunna göra. Och den här ska gå runt två träd, eller genom två träd. Ja. Oj! Ah. Bra försök ändå. Ja, verkligen. Precis för låg bara. Christian kör runt träd. Eller förlåt, Jimmy går runt träd istället. Ja. Oh! Ligger ju. Grymt. Fan, bra Jimmy. Helt perfekt. Ja, verkligen. Riktigt fin birdie. Ja. Och det där var en riktigt bra drive. Det blir en enkel två. Mm. Då har vi hål 9. Stora stenen. Par 3, 86 meter. Ser också ut med en forehandhål, men det som inte syns på hålkartan är dels träd, men också att det går ner på slutet. Precis efter korg så slutar det ju ner för, så man vill ju gärna få någonting att stamma precis vid korg. Det är väl egentligen felet med en backhand, känns det som, om jag fick vara den. Det gör att den kommer glida relativt långt, medan om man kastar en forehand rakt som bara dumpar ner så kommer den landa bättre. Ja, precis. Jag tror Mikaels kast är helt okej. Okay. Mm. Oj, det där var inte helt okej. Okay. Ja, den här släppte hans för sent. Här, som man ser liksom på bilden så högersidan är ju väldigt tät. Man vill inte ligga på högersidan. Där fick vi se en forehand. Det ser fint ut. Ja. Jag lämnar mig rakt. Grannen. Nu då, kom igen då. Nej. Nej. Man lägger ner den här skiten. Nej, Stefan. Väldigt intressant korgplacering. Oh, ja, den höll på att studsa i. Mimis, eller förlåt, Stefans. Och den också. Oj, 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 den var ännu närmare. Bara skrattar åt det. Här kommer den igen. Ja, den är ju på kedjan och studsar tillbaka. Ja, den Men en 8 meter tror jag, 8-10 någonstans däremellan. Ja, det kan stämma. Men lite en trä i vägen så måste dra ganska högt. Åh, oh, den där splashar ut. Ja. Ett bra försök. Jag tror att Henriks drive kan ha rullat lite. Med sin form. Ja, kanske gått lugnt också. Det var ingen snäll korg. Nej, inte idag. Men ibland så har man är den väldigt snäll och man får studsa på träd och stenar och grejer och den klingar i. Det var mycket snack om vem som var längst ifrån korgen.
eftersom alla låg helt parkerade. Och det var det vi hade från Front 9. Vi har sett ett mycket skog och i Back 9 kommer det vara lite mer öppna hål. Så att det är en ganska varierande bana på så sätt. Vi har sett att Mikael och Christian dragit ifrån lite i täten, framförallt efter en bra puttning. Och det har spörregnat, men det kommer lätta upp så att det kommer vara regnfritt på Back 9. Har du några kommentarer från Front 9, Oskar? Nej, men precis som att du säger att det är mycket skogshål i början och nu på Back 9 så kommer det inte bara öppna upp, det kommer komma lite parfyror och sådär också. Och så jätteskönt att det blir bättre väder. Ja, hoppas vi ses där. Hej då! Hej då!